はい。Alldeles så här blev det. Hej. Ja. Hur tänkte jag nu? Jo, jag tänkte en låt av Duke Ellington som heter In a Mellow Tone. Den är väldigt lätt på ett sätt om man inte krånglar till det för mycket. Den går i ass-dur. Så du behöver kunna ass-dur-skalan. Och ackorden, det är fyrklanger. Så du behöver kunna göra fyrklanger i omvändningar. Om vi tar ett bass 7, som är det första ackordet i låten, i grundläge. Samma ackord, bass 7, i tersläge, alltså tre toner upp från ackordets grundton, tersläge, eller kvintläge. Fem toner upp från ackordets grundton. Det där använder jag mycket, va? Det här är alltså ett bass 7 i kvintläge. Där har du bass 7. Och så lägger jag den och den. Då får jag bass 7 i kvintläge. S7 i grundläge. Så det är vad som behövs. Om fyrklangsomvändningar med vänster hand, melodi med höger hand. Och sen om man vill improvisera, men det kommer längre fram, men ska jag göra en liten improvisation med bara fem toner. Det kommer vi till sen. Vi gör så här att jag spelar låten en gång. Väldigt enkelt. Så får vi se om du stannar kvar och lär dig. Du kanske lär dig direkt nu. Det beror ju på vad du har för kunskap innan. Okej, en, två, tre, fyra, en. Det var hela låten. Slutet där. Vi kan kalla det för ett Count Basie-slut.
grundton, den går ju i as-dur, ett as. Och sen fyr och fem och grundton. Count basis slut. Okej, okay, då ska vi titta då. Vi har i melodin och så ett bass 7 i kvintläge och ett S7 i grundläge. Och så har vi asmaj. Smol 7. Desmaj. Des. Dedin. As i kvintläge. Gas i kvintläge. F7 i kvintläge. Bass 7 i kvintläge. S7 grundläge, S dim, S7. Och här börjar det liksom om. Bass 7 i kvintläge till S7 i grundläge. As maj. S moll 7 till As 7. Des maj 7 till Des 7. Des 7 till D dim. As i kvintläge, Gess, Gess i kvintläge, F 7 i kvintläge. Des 7. S7 i grundläge. Och så. Okej. Och om du vill öva lite improvisation. Låten går ju as-dur. Och eller så här. Tre toner ner. Alltså as-durs parallell tonart är F-moll och F-blues-skalan ja, vi kan väl göra så då. F-blues eller blues-skalan får man genom ett moll 7-ackord och så lägger man till båda fyrorna. Alltså 1, 3, 4, 4, 5, 7. Räknat från F alltså. 1, 3, 4, 4, 5, 7. Jag brukar säga 1, 3, 4 och 5, 7. Men jag tänker hålla mig till de här. Fem. Så man inte behöver flytta. En enkel improvisation. En planerad improvisation. om vi då säger att slutet på låten kommer här.
Oj, förlåt. Det där blev inte särskilt bra. Men ge mig en chans till. Då tar jag så här att jag spelar en gång precis som det stod i noterna. Typ. Och så provar jag att improvisera. Men jag ska försöka hålla mig till det här. Eller men jag vet inte. Ja. Nej, jag ska höja volymen. Knepigt det här med improvisation. Man blir nervös för att man tror att man ska spela fel. Men det går inte att spela fel egentligen. Så om man bara kan låta bli att bli nervös när man är på gränsen till att inte veta vad man gör. Då kan man improvisera. Och jag är jättedålig på det. Men lycka till. Jag hoppas du har fått verktyg för att göra din egen version av den här låten. Melodin är ju väldigt enkel. Lycka till!